Hallå, Julius här. Nu står jag vid den mest lättillgängliga vandringsleden i Orsa, nämligen Lindänget. Här börjar vandringsleden och nu kör vi. Den välskyltade vandringsleden genom naturreservatet är ungefär 2,5 kilometer lång och då erbjuds en sagolik miljö. Till en början med frodig drömsk lövskog, ibland skog som sedan öppnar upp sig i en nästan savannliknande strandäng. Med vyer ut över Orsasjön och höglandet i fonden. Lindänget är en känd plats för fågelskådare och erbjuder ett stort utbud av till exempel änder, vadare, ättlingar, dubbelbeckasiner, silvertärnor, grönsångare med flera. Men här frodas även kalkgynnade växter, ovanliga snäckor, fjärilar och trollsländor. Och såklart böndernas skog. Så, nu vet ni lite mer hur Orsas mest lättillgängliga vandringsled ser ut. All info ni behöver finns i informationsrutan till filmen. Glöm inte att hashtagga Visit Orsa, så ses vi. Hej!